allihopa och välkomna till en ny video. Idag, alltså ser ni vilken trevlig bakgrund jag har? Ja, det är bara mitt egna hobby liksom. Jag vet inte om det ser snyggt ut eller bra eller hur det här kommer bli. Men vi testar. I dagens video så ska jag testa då Rare Beauty. Massor av smink som har kommit till Sephora. Och ja. Och det är helt enkelt det, för det kom ju typ, jag ska bara sätta på lite serum från Sephora Collection. Jag testade väl lite utav Rare Beauty om jag inte minns fel. Men de hade inte fått in så himla mycket på Sephora då, men nu har det kommit in mycket mer. Jag bara fick ett mail, alltså jag var, det känns så konstigt, bara, jag fick ett mail och sen gick jag om de köpte via mailen. Det har väl aldrig hänt tidigare, eller alltså i alla fall inte på senare år. Ögonkrämen också som Lukas hjälpte mig med. Nej men att man handlar via mailen. Det känns som att annars får man ju all information om nya släpp liksom på Instagram. Och nu så fick jag då via mailen. Alltså okej, det är inte värsta grejen men. Sen går vi in, alltså det här är fast ingenting. Med Fenty Beauties. Så grejen är att jag har så jäkla mycket hudvård hemma. Eller här eller hemma, alltså va? Ja, alltså så här, det blir typ så att jag använder ja, det som jag känner mig sugen på. Så därför är jag bara dålig på att använda en och samma produkt liksom över en längre tid. Det var typ Kaja som jag typ körde längs med. Men det gjorde ju absolut ingen skillnad. Så jag har alla produkter här bakom mig. Första produkten är en Always an Optimist Broom. Alltså gud, kolla. På ena sidan står det på franska. På andra sidan står det på engelska. Men det här är då en glow boosting mist that hydrates, prime, sets and refreshes skin. Så den här kan du använda i alla delar av din rutin. Alltså jag tycker vi bara primar ansiktet lite. Eller hydrates, eller... Oh. Jättebra mist. Mm. Lite oklart. Luktade jul. Väldigt speciellt. Så det var det. Sedan har vi en Brow Harmony Shape Fill and Duo. Och jag älskar att shaden står som att det är handskrivet där framme. Alltså det är så jäkla snyggt. Jag älskar den här förpackningen. Som också slängs direkt. Och det känns ju lite waste of creativity. Creativity? Creativity. Men i alla fall, det här är färgen brown. Och det står a waterproof brow putty that softly shapes and fills in brows for a natural look. Includes a snapping brush and spoolie. Snapping? Där är den. Och oh my god. Här. Bak. Oh! Var den andra? Oh! Nej men. Det här är så nytänkande. Oh my god. Det är helt sjukt. Undrar hur många timmar de har lagt på det här. Det är det sjukaste jag sett. Men också ett otroligt liten spegel. Man typ, ja men man ser tillräckligt. Så liten. Men absolut on the rush. Alltså ni får jättegärna skriva där nere så här. Brukar ni använda de grejerna man får med? Jag ser typ ingen skillnad på de här färgerna. Vi tar den nyansen, vilket jag vet inte. Ja. Konstigt nog gillar jag borsten. Jag trodde verkligen inte att jag skulle göra det. Jättefint. Den ger mycket mindre pigment. What I can see. Ja, vi går vidare. Vi stoppar in den här. Men otroligt. Vi har en foundation. Det är en Liquid Touch Weightless Foundation. Jag har färgen 271. Och jag hittade den färgen genom att jag googlade och försökte få fram. Eller gick in på hemsidan och då fick jag lite mer känsla. Av färgerna, men det var så svårt.
matchar helt okej med armen. Jag kommer köra på den här spegeln en dag. En bronzer. Jag tar en hiccup round kabuki. Så vi ser hur den här ser ut egentligen. Oh! Okej! Så intressant. Känns inte riktigt som att man ser sådana här nu för tiden. Vad ska den här göra egentligen? A foundation elixir that feels barely there while building coverage and boosting your natural glow. Okej. Ja, det känns superlätt att applicera, även om den ger alltså ganska bra täckning tycker jag ändå. Men den är superrinnig. Och det kanske är därför den appliceras med en sån här. För att den hade bara alltså blivit för... Nu smakar jag på ganska rejält här. För att det hade kanske blivit för typ rinnigt med en pump. För att den är så rinnig. Och därför är det med en sån här. Ni vet att jag älskar att lägga på foundation. Så jag gillade det här. Inte hygieniskt. Jag tycker det kändes bra. Så jag duttar in med foundation på den här sidan. Oj, ja. It's really dark. Vi får gå ner på halsen lite. Ja, så lätt. Och ni kommer säga, gud, det skulle tagit så mycket mindre. Men, nu testar vi här. Oj. Nej men alltså, superfin, så lätt att blanda ut. Och så har vi en Skin City svamp på den här sidan. Gud, det är så tillfredsställande att göra en mörk, eller en ljus hudton. Eller att matcha liksom kroppen med sin... What? Att matcha ansiktet med liksom foundationen. Med kroppen. Ja, jag fattar. Går ner lite här på halsen. Det är ju verkligen räddningen om man har tagit för mycket foundation. Att gå in med en svamp. Det smälter typ in bättre på den här sidan. Med svampen. Men jag älskar den. De har en krämbronzer och det är deras Warm Wishes Effortless Bronzer Stick. Och jag har för en Always Sunny. A mistake-proof bronzer in a convenient stick formula that melts seamlessly into skin for natural looking warmth and dimension. Så jag tänker på ena sidan så ritar jag och på andra sidan så duttar jag in med en borste. Oj. Jättekrämig. Älskar. Och tar en Flare 106. Älskar färgen. Det ser lite fläckigt ut liksom. Men jag vet inte. Så det känns lite som att det möjligtvis appliceras bäst. Även om det liksom är som en penna så känns det ändå som att det kommer vara lättare att göra så här. För att inte få det fläckigt. Dock bländas det liksom inte in lika bra. Jag vet inte. Jag vill så gärna tycka om den. För att det är väldigt fin produkt liksom. Men kolla. Ser du att det är bara brun fläck, mörk fläck där? För annars tror jag verkligen att alla hade, jag tror att ni typ hade mest varit sugna på en krämbronzer. Det känns som att det fortfarande så är
så otroligt inne med krämbronsar. Förhoppningsvis kan vi rädda det här. Vi går in med svampen. Okej, bättre. Det är okej, men alltså superfin nu, men det är konstigt att det skapade just en sån mörkgrå hinna liksom, eller hur? Men nu till nog den finaste produkten, och det är den här, jag bara från Rare Beauty, jag bara allt där. Det är deras Soft Pinch Dewy Liquid Blush. Och jag har en Joy. A long lasting liquid blush that blends and builds beautifully for a soft healthy flush. Så fin. Och det här antar jag då att vi... Så. Och så vill jag bara dutta in med svampen. Det här är så korall. Så det är helt sjukt. Ser ni? Jag försöker hålla det här uppe så att vi inte går ner för långt. Åh gud vad fint. Men oj hjälp. Ja. Vi kommer kunna dämpa det här lite med concealern sen. Men oj vad somrigt. Nästa steg är concealer. Och det är jag så taggad på att testa. Och det är då deras Liquid Touch Brightening Concealer. Jag har 271. Alltså samma nyans som foundationen, fast då den här ljusare liksom. A moisturizing buildable concealer that melts seamlessly into skin for an undetectable cakey-free coverage. Let's see about that. Okej. Okay. Oh! Vilken gullig tipp. Bara få bort lite här. Jag vet inte om jag gillar den här concealerborsten riktigt. Eller applikatorn. Men färgen ser ju svinbra ut i alla fall. Och så går vi in med svampen. Och alltid bara rensa lite här under. Gud vad fin. Jag älskar att vara så här rosig. Det var så fint. Och att man går lite över så att det bara blendas in lite bättre. Nästa produkt är en Always an Optimist Soft Radiance Setting Powder. Jag vet inte om det här ska vara under ögonen. Ja, vi får kolla på det. Det är för en light medium. Och a super fine loose powder that melts with your makeup to smooth, blur and set with a soft radiant finish. Det är det här med att det är soft radiant som jag blir livrädd. Okej, okay, det ser ut så här då. Okej, okay, den är inte... Jag vet inte. För ni ser, den är inte vit. Så jag vet inte hur det här kommer bli under mina ögon. Så vi testar att sätta bara lite under här. För att bara se hur mörk den är. Ser ni att det blir mörkare där? Jag vill absolut inte förstöra den här basen. För den ser otrolig ut. Förutom då... Alltså ni vet ju, jag måste ju sätta mina under eyes. Vi slår ner lite locket. Så vill jag helt enkelt bara sätta ansiktet. För jag vågar inte sätta det här under ögonen. Eller om jag tar lite på en borste. Jag vet inte. Jag blir så rädd för sånt här. För att... Ja, också att pudret under ögonen för mig är ju superviktigt.
Nu sätter vi det överallt. Gud, jag slår av på armen för att jag inte vill att det ska bli för mycket. Okej, vi närmar oss under ögonen. Vi kanske kan ta typ med fingret, jag vet inte. Om det var vattnet. Nej, usch. Det blir mörkare. Usch. Ja. När det appliceras på huden så blir det en nyans mörkare. Så det här är ljust. Aha. Så blir det mörkt. Det är inte så här man ska applicera på huden. Men ja, okej. Okay. Det blir bara lite mörkare här under ögonen. Så det är inget under eye setting powder. Det här är ett i hela ansiktet. Åh fy. Usch. Vad irriterande. Jag vet inte om jag tycker att det ser jättebra ut. Vi kollar på det sen. Vi har en ögonskuggsbas. Det är då Always an Optimist Weightless Eye Primer. A weightless tinted, jättebra att den tinted, eye primer that preps and brightens the lid for crease resistant long wearing color. Som en liten concealer. Tar en Kaja F11. Väldigt lite täckning i den här. Jag gillar att ha väldigt mycket täckning på mina ögonskuggsbaser. Men jag förstår att många kanske inte föredrar det. Och sen har vi en ögonskuggspalett. Discovery Eyeshadow Palette True to Myself är nyansen, eller färgen. An eyeshadow palette with 7 ultra smooth and rich pigmenting shades in a range of finish of from pearl, metallic matte and glitter. Och den här, när jag såg den här, för jag har ju tyvärr sett den innan såklart. Tyvärr, men... Alltså, förpackningen, wow. Här inuti, wow. Det här är så fint. Just det, det var en person som skrev att ögonkrämen rullar av ansiktet. Och det ser man lite här i tinningen. Om ni kollar nu. Så rullar det lite av här. Och det är tydligen ögonkrämen som gör det. Så det är ju lite tråkigt. För det gör ju att basen förstörs lite när man har den ögonkrämen. Okej, vi ska gå in med den här lila skuggan. Tycker jag ser väldigt härlig ut. Jag tar en Hiccup Round Crease. Åh, så fin. Så lätt att blanda ut. Och inte pudrig alls. Går in även under ögat. Försöker dölja lite den här konstiga under eye jag fick till av concealern. Den är liksom inte jättemörk. Jag tror tyvärr inte typ att jag kan gå alltså mörkare så här nu. Så jag går in med den färgen här uppe. För att mer blända ut kanten. Gud vad fin den skuggan var. Sen går vi in med den skuggan. Jag tycker inte att det någonting ser lite off ut. Den här skuggan var så fin. Så att vi får en mer intens blick. Så att det händer lite mer. Nu måste vi testa de skimrande skuggorna. Och det är absolut den här guldiga i mitten. För den ser ju helt otrolig ut. Men det är ju glitter.
kan vara så, off. Det här kommer, eller, oj, oj, nej. Ja, det här appliceras absolut bäst med ett finger. Åh, oh, herregud, okej. Det här kommer vara hela mitt ansikte i 8 dagar framöver. Och i mina ögon. Så det här ska ju nog egentligen vara en topper och inte med en borste som jag la upp det. Men wow, jag känner redan att jag har glitter i ögonen. Jag älskar den här sista bruna tonen jag använde. Den la sig otroligt, otroligt fint. Jag vill ta den skuggan här nere. Vi har en matte liquid liner. An intense waterproof liner that delivers bold, even strokes with a calligraphy style brush. Spännande. Jag skruvade och det var helt fel. Så. Får vi se liksom hur calligraphy, inte för att jag har gjort det jättemycket, men ja. Nu ska jag försöka göra en svintunn för att jag är så duktig på att göra tjocka. Precis som du säger, att den är, alltså, att det är liksom calligraphy. Men alltså, det var bara så lätt och kolla vad tunn. Jag har inte sett en sån här tunn liner på min kanal på 3 år liksom. Det är vanligtvis när jag gör något fel som det blir världens längsta vinge. Eller tjockaste vinge menar. Och i och med att den var så lätt så blev den väldigt liten vinge. Alltså, jättebra! Men jag har glitter i den här ögonen. Mascara. Perfect Strokes Universal Volumizing Mascara. The perfect everyday mascara to build volume, lift and lengthen. Build. Strengthen. Och det här ser ut så. Oh my god. Helt okej. Jag hade absolut, alltså det är ju bara vad jag tycker. Jag vet att det skulle göra dem lite mer klumpiga än vad de faktiskt blev. Men det krävs ju kanske fler lager av. Vi har 2 läppprodukter kvar. Vi har en Lip Soufflé Matte Lip Cream ifrån Courage. A whipped lip cream that delivers comfortable one stroke color with vivid velvety finish. Ändå lite speciell. Åh! Nu har jag ingen läpppenna här. Vi får se. Ursäkta, men jag älskar det här. Ser ni att den är matt? Det är verkligen en kräm. Jag tar en liten Natasha Denona läpppenna igen. Just det. Jag har inte vässat den, så nej, det går inte. Vi tar en annan. Vi tar Lovisa från Kaja. Jag tror att den kommer matcha svinbra. Ja. Vad fasiken är det här för linje? Alltså löspudret ska absolut inte appliceras med en svamp. Alltså herregud. Jag vet inte vart jag har liksom produkt som kommer göra det här eventuellt värre. Vad är det som händer här under nu? Är det här min vanliga hudfärg liksom? Jag förstår absolut ingenting. Vad? Det kan vara en big no-no, men nu testar vi bara, okej? Okay? Då tar jag in mitt finger. Ingen aning om någonting, hur jag ser ut. Alltså det ser bara väldigt konstigt ut under mina ögon. Jag skulle nog absolut inte ha tagit setting powdret under mina ögon. För se hur mörk jag är. Jag har det sista produkt och det är Stay Vulnerable Glossy Lip Balm. Nearly Neutral har jag.
A luxuriously hydrating lip gloss that delivers high shine color with a cushiony feel of balm. Se hur det ser ut ovanpå. Den ser mycket mörkare ut i förpackningen, jag förstår inte. Jag tar bara en clear eyebrow gel och sen är vi snart klara. Det här är från Benefit. Och sen tar vi sprayen igen. Och nu ska vi titta. Okej, älskar läppprodukterna. Älskar foundationen, concealern. Inte krämbronsen, älskar rougen. Setting powder kommer jag aldrig använda för jag brukar aldrig sätta ansiktet. Mascaran, känns bra. Ögonskuggan, helt okej. Inget otroligt. Ögonbrynen, ja, det gillar jag. Setting sprayen, ja. Det är svårt att se. Men jag så fick otrolig liksom, glow av den. Klockan är sent. För att pappa har möten här bredvid varje sekund och då kan jag liksom inte filma när han skriker. Så, klockan är 17.20. Jag tänker att jag är tillbaka igen klockan 19. Bye. Så, och då är jag tillbaka med det här. Alltså, så otroligt irriterad med ljudet. Grejen var att jag bytte batteri och minneskort och då slog kameran om ljudnivån och därför blev det helt otroligt dåligt ljud. Men det är sånt som händer och jag lär ju mig hela tiden. Så nu ska vi kolla hur det här ser ut. Klockan är 9. Läpparna är ju borta såklart. Ja, ögonskuggan, jättefin. Inga märken från mascaran, alltså det har inte gått så lång tid. Huden ser superfin ut. Möjligtvis lite obehagligt här kring näsan. Svårt att förstå lite här vad som händer under ögonen i och med att jag har ögonskugga där liksom. Så det går liksom inte att se. Gud, ögonbrynen. Den här från Benefit var ju svinbra. I did not know. Men ja, det är väl krämbronsen som var ett stort frågetecken. Och att jag inte blev superimponerad av ögonskuggan. Men den var fin, men ingenting speciellt. Eyelinern, ja, allt annat tyckte jag var svinbra. Men ni ser, alltså det är någonting bara off liksom här kring krämbronsen. Och bara, här har det liksom börjat försvinna. Så det är i alla fall min first impression av Rare Beauty. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Tryck på tummen upp om ni gjorde det, så ses vi igen på fredag. Och då är det mina nuvarande favoriter. Hejdå. I was yours for the taking. Guess I needed a home.